Mamba är ett EU-finansierat projekt med syfte att öka mobilitet och service på landsbygden. Här i Trelleborg jobbar vi bland annat med mötesplatser, utfärder och heltäckande kollektivtrafik. Projektet består av 15 olika partners runt omkring i Östersjöregionen, där 9 projektpartners utför någon form av mobilitetspilot. Trelleborgs kommun blev en del av Mamba då kommunen har en åldrande befolkning, vilket är en ny utmaning för all offentlig verksamhet. Befolkningsutvecklingen är inte unik för Trelleborgs kommun, utan beror på en ökad medellivslängd i hela Sverige. Mamba har genomfört en rad olika aktiviteter i Trelleborg och projektet har möjliggjort nya samarbeten, bland annat med en hembygdsförening men även förvaltningsöverskridande inom kommunen. Mitt namn är Kristoffer Hernestig och jag är projektledare för Mamba i Trelleborg. Jag arbetar på Trelleborgs kommun som hållbarhetsstrateg på kommunledningsförvaltningen och jag har arbetat med detta EU-projekt sedan januari 2018. Här i Trelleborg så har vi utvecklat en pilot, ett coworking space, en digital plattform för hållbart resande och en databas för mobilitetsprojekt. Databasen som vi har tagit fram är en sammanställning och visualisering av mobilitetsprojekt som sker runt omkring Östersjön. De kan antingen vara pågående eller avslutande och vi har då sammanställt kortfattad information om projektet och sen en länk för mer information till respektive hemsida. Trelleborgs kommun har kollektivtrafik över hela kommunen och där det saknas kanske busstationer, där finns en tilläggstjänst som heter närtrafik. Och vilket är en beställningstransport som man kan göra 2 timmar innan avsatt tid och då kommer en taxi hem och hämtar dig. Detta vill vi marknadsföra mera med en plattform för hållbart resande. Så då har vi sammanställt olika transportsätt som man kan ta sig igenom kommunen. Det kan vara gång- och cykelvägar, det kan vara hur du åker kollektivtrafik eller vart du kan hitta bilpooler, cykelpooler eller biluthyrare. Vi har även sammanställt en lista på samåkningstjänster som digitala, som antingen en app eller kanske en Facebookgrupp som man kan göra förfrågningar i. Syftet med vår pilot här i Trelleborg är att utveckla social mobilitet för äldre på landsbygden då vi arrangerar bussutflykter till olika destinationer för äldre invånare på landsbygden. Många äldre som kanske inte vill köra bil eller som inte kan köra bil längre har svårt att ta sig till destinationer dit kollektivtrafiken är bristfällig. Så vi har utvecklat en mobilitetstjänst för äldre att tillsammans kunna åka på utflykter. Det kan vara till en konsert i en kyrka, till ett naturreservat, det kan vara till ett event eller kanske till ett café på landsbygden. Feedbacken från resenärerna har varit väldigt, väldigt positiv. Det är många som har återkopplat att de har en mer meningsfull fritid med att följa med på de här transporterna. Med på denna bussutflykt har vi Britt-Lis Persson. Vad uppskattar du mest med utflykten? Ja, det är väl ett sätt att ha en trevlig förmiddag med någon kompisar och någon man inte har träffat innan kanske. Har man ingen bil själv så är det ett bra sätt att komma ut en liten runda. Jag heter Johanna Voris och jag är pensionerad lärare. Vad skulle du vilja beskriva som det mest positiva med bussutflykterna? Jag tycker att det var jättebra. Därför att vi kommer närmare naturen och vi skapar gemenskap med de människorna som åker med. Och vi tyckte allihop att det var mycket bra. Bussresorna för äldre är kostnadsfria. EU-projektet står för alla omkostnader när det gäller transporten. Vi använder oss av transporter från lokala företag. Så vi har ett samarbete med en lokal aktör ute på landsbygden i Trelleborg. Och detta gynnar ju också landsbygdsutvecklingen och aktörer här i vår egen kontext. Så EU-projektet har möjliggjort att vi kan ge ett slags lön och bidrag och betala kostnader till landsbygden här. Mitt namn är Felix Sunesson och jag är en studentmedarbetare på hållbar utveckling på Trelleborgs kommun. De äldre personer som vi har träffat inom Mamba-projektet har sett positivt både i att vi har implementerat nya typer av transportlösningar men också bara det här att vi faktiskt kommer ut och pratar med dem och ser vad de har för behov. Att vi frågar var vill ni åka någonstans och inte att vi bestämmer för dem vad de ska göra. Utan att man ser och uppfyller deras personliga behov. Det jag tycker är mest positivt med de här utfärderna är att
pensionärerna från stan får chansen att komma ut på landet. Jag heter Jill och jag jobbar här på Träff.Akka som aktivitetsledare. Många pensionärer åker ingenstans annars. Detta ger dem möjlighet till att se sig omkring. Är man ensam där ute så är det ju ett bra tillfälle att kunna åka och möta upp andra människor och skaffa nya vänner och bryta isolering för många som sitter ensamma där hemma. I Södra Åby, som är en tätort utanför Trelleborgs stad, så har vi utvecklat ett koncept där som kallas för coworking space. Ett slags kontorscafé där personer som har möjlighet att kunna jobba hemifrån kan sätta sig tillsammans och arbeta. Coworking spacet i Södra Åby har vi utvecklat tillsammans med Hembygdsföreningens ordförande. Vi har anställt henne på en dag i veckan då hon får lön för att driva det här coworking spacet där personer på landsbygden kan sätta sig och arbeta tillsammans och ihop och slippa att pendla till sina arbetsplatser. Jag är alltså Ulla-Britt Olofsson, ordförande i Södra Åby Hembygdsförening. Service, det är att man kan komma hit och arbeta. Är man företagare så kommer man hit och sitter och samverkar samtidigt med andra som arbetar och på det viset utvidgar kanske kontaktnätet. Jag försöker göra det så att det ska bli bekvämt för de som arbetar här så att de ska slippa att rusa iväg och handla mat eller åka och äta. Utan jag har försökt göra lite soppor och lite bröd och lite kaffe och så. Väldigt bra när man ska jobba halva dagen och arbeta hemifrån. För då behöver man inte ta bilen och köra in till Malmö och sen köra tillbaka. Utan kan stanna hemma och jobba då över nätet. Projektet har testat social mobilitet för äldre och coworking-koncept på landsbygden. Läs gärna mer på vår hemsida www.mambaproject.eu. Där hittar du resultat, rapporter, förstudier och inspiration från genomförda aktiviteter i Mamba. Mamba är ett samarbete mellan Trelleborgs kommun, Interreg Baltic Sea Region och European Union, European Regional Development Fund. Denna film är producerad av kommunikationsenheten i Trelleborgs kommun år 2020.